Hejsan och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, jag är väldigt förbannad och väldigt irriterad på folk här för tillfället. Allmänt om man får lov att säga det. Det måste vara något stopp på detta tycker jag faktiskt. Det är många punkter som jag kommer att ta upp. Så det borde hänga med helt enkelt. Och det gäller inte allihopa, men det gäller en viss del av personerna. Och jag vet, ni själva vet vilken ni är helt enkelt. Ja, vad ska man säga? Det är mycket skriveri om att... Men bland annat för att jag kan ta ett förhållande för mitt Alexanders förhållande. Många tror att jag är otrogen mot Alexander, och det är jag faktiskt inte. Så ni kan bara lägga ner med allt det ni skriver till honom. Det är skärpning. Seriöst. Väx upp. Helt enkelt. Det är inte ens kul. Jag kanske ska sluta med YouTube kanske, om det är det ni vill, så kan jag lika bara sluta med YouTube istället. Jag tror inte att ni vill att jag ska sluta med YouTube. Men det finns en som vill förstöra. Och förstöra väldigt mycket. Det är inte ens kul. Lägg av, väx upp, snälla. Jag ber er. Det är inte ens kul längre. Jag mår skit av detta när folk sitter och spelar rykten om mig. Om att jag ska vara otrogen mot en annan person. Nej, det är inte ens roligt längre. Faktiskt inte. Jag mår skit. Jag har varit ledsen nu flera dagar. Jag har varit nere. Så snälla. Håll inte förstör inte någons förhållande. Ni vet inte sanning. Ni vet ingenting. Ni som håller på att förstöra. Så snälla, vi ber er. Både jag och Alexander att ni ska lägga ner med det ni gör. Vissa av er helt enkelt. Det är inte kul. Snälla. Lämna både mig och Alexander i fred. För ni vet ingenting om vårt förhållande eller något. Ingenting. Och sen så punkt 2 är att folk tror att det är jag som lägger ut filmklipp på Alexander på YouTube. Och det är fortfarande jag som gör det. Så sluta med det också. I tro att det är jag. Jag är väldigt förbannad och arg och ledsen över att ni sprider rykten om att det är jag som lägger ut. Sitter och spelar in videoklipp på Alexanders på hans YouTube-kanal. Varför skulle han göra det för? Har ni någon svar på det? Ni vet inte vad ni håller på med själva. Jag tror att ni är väldigt avundsjuka. För att jag har en kanal. Alexander har en kanal. Jag tror att ni är väldigt avundsjuka. Om vårt liv. Så jag tycker att ni ska ta er i kragen och väx upp, snälla. Håll inte på, det är inte ens kul bara. Nej, det är inte ens roligt för någonting. Det är inte roligt för de 5 öre faktiskt. Ni ska förstöra allt. Så snälla, jag ber er att sluta. Innan det går för långt helt enkelt. Faktiskt. Jaja. Jag hoppas att ni har lyssnat på mig helt enkelt. Och förstår hur läget ligger till. Och inget är sant. Jo, det enda som är sant att vi är ihop. Det är det som är helt enkelt. Så ni kan sluta att förstöra våra förhållanden. Så är det mycket. Så är det bra. Ni kommer inte värt med det. Så om ni går förstör något annat förhållande, men förstör inte vårt liv helt enkelt. Det är inte ens kul. Vi båda blir ledsna. Så är det. Jaja. Men det var en lite speciell video här idag. En liten förbannad och arg och ledsen video helt enkelt. Till er som mobbar både mig och Alexander håller på med oss och sprider så mycket saker. Han får mycket sms från er och sånt. För att det är inte ens kul när han får för sms och sitter och säger att jag är otrogen mot honom. Det är jag inte. Varför ska jag inte vara otrogen för? Det är mycket falskheter som ligger bakom detta för er. Jaja. Men ni får det bra. Så hörs och syns i nästa video. Hej då.